Vi ska nu titta på ett speciellt typ av lager som heter ett guidelager. Tänk oss att vi har arbetat i ett projekt och vi ska nu som Flash-utvecklare realisera någonting. Och det vi har fått är en mockup-bild och klienten önskar att layouten ska vara ungefär som den som finns i den mockup som vi har fått. Vi gör som så att vi tar och skapar oss ett nytt lager. Kallar det här lagret för en mockup. Och i det här lagret så vill vi nu importera till scenen. Min mockup finns här. Så vi tar och tittar. Vi kan stänga alla andra lager under tiden. På det där sättet så önskar klienten att slutbilden ska se ut. Så eftersom jag har en mockup så har jag nu ett sätt jag kan använda för att flytta runt mina objekt så att de bättre passar här. Jag skulle kunna göra det här genom att trixa till och flytta hunden så att det blir bra. Så att det passar den här andra bilden vi har, men faktum är att jag vill gå igenom ett smartare sätt att göra det här arbetet på. Vi har ju ett lager här som är vårt mockup-lager. Det är det enda lagret som nu är synligt. Det här mockup-lagret är nu, vill jag inte att det ska vara ett vanligt lager. Det här lagret vill jag ska vara ett så kallat guide-lager. Jag dubbelklickar på pappret som finns före där och väljer att typ av lager ska vara ett guide-lager. Nu när den här är ett guide-lager kan vi flytta den här till botten och därefter ta bilderna som vi har på djuren och placera där vi vill ha dem. Se till exempel att den här elefanten ska bli lite större för att passa in här. Jag använder piltangenterna ganska mycket för att få den här att passa in. Alternativt skulle jag ha kunnat använda mig av ruler, så jag skulle kunna ha mätt med olika grids och sånt där för att se att jag får det på rätt ställe. Nu tycker jag nog att jag har fått mina saker på rätt ställe här. Vi tar och exporterar ut det där. Och då kanske ni undrar, vad är då skillnaden mellan ett guide-lager och ett vanligt lager? Vi kan se att lagersymbolen här är annorlunda vad de var förut. Nu har vi en liten hammare, ett litet verktyg där istället. Det där verktyget indikerar att det här lagret är ett guide-lager. Guide-lagret är ett lager som inte är synligt för den som tittar på SWIFT-filen. Om vi tar och stänger av det här lagret som vi har och slår på bakgrundslager och sådär. Vi har en text som inte längre finns så den kan jag ta bort. Om vi tar och tittar på hur det här ser ut så har vi nu ett slutresultat som vi vill kunna producera ut. Slutresultatet ser ut så här. Skillnaden är då att det här guide-lagret inte blir en del av den slutliga SWIFT-filen som vi producerar. Så det som ligger i guide-lagret, det kommer inte att produceras ut tillsammans med övriga lager. Så det är en skillnad mellan guide-lagret. Ett guide-lager är bra att använda om du ska skicka en FLA-fil mellan några olika utvecklare. Då kan nämligen olika utvecklare skriva kommentarer i FLA-filen under tiden som projektet håller på att tas fram. För allt som finns i ett guide-lager, det syns inte. What happens in Vegas stays in Vegas ungefär. För att visa ett litet exempel på att guide-lagret faktiskt inte kommer med i den slutliga skulle vi kunna klicka på lagertyp här och välja att det här är ett normalt lager igen.
Så nu är det ett normalt lager. Vi gör det dessutom synligt. Vi skulle kunna ta vår mockup och dra ihop den lite grann och lägga den någonstans. Förlåt, nu var jag i fel lager där. Så där, om vi nu tar och exporterar ut den här, kommando enter, och så stänger vi det här igen. Som ni såg så såg det ungefär likadant ut, men om vi tittar borta på Swift History, där ser vi en stor skillnad. Min föregående bild, alltså när vi hade med det som ett guidelager, den Swift-filen blev 149 kilobyte stor. Till skillnad från när vi gjorde om det här till att vara ett vanligt lager, då togs det här vanliga lagret med i utvecklingen av tillverkning av Swift-filen och filstorleken bumpade upp sig till 255 kilobyte. Den här varningssymbolen här som ni ser, den här gula med ett utropstecken i, betyder att den här gången som Swift-filen genererades så ändrades storleken med mer än 50%. Så när ni håller på att tillverka saker och stöter på den där symbolen, då vet ni att då har ni gjort någonting som markant har ökat storleken på Swift-filen. Vi ändrar tillbaka det här lagret till att återigen vara ett guide-lager eftersom det var bara det lagret jag ville titta på under tiden som bilden skulle, eller som det här projektet skulle göras. Vi exporterar ut Swiften, den ser fin ut, och vi kan titta på historien här borta att filstorleken är tillbaka på 149 kilobyte. Så, ett guidelager är ett jättebra sätt att använda sig av om du har en mockup och den här mockupen vill du realisera i en Swift-fil. På det sättet kan du enkelt dra in en mockup och arbeta ut efter mockupen och sen producera ut ett färdigt resultat.